Här kommer då Anna. Vad har du i bötta? Vad har du i bötta? En flyndra. Och den så här. Vänta lite, så här. Pass, släpp lite. Släpp bötta lite. Ja. Så här. Och sån, hiv den upp i vagnen här. Jo, ta den. Jo, ta den. Ja, det gör inte något. Jo, pröv. Hiv den upp i vagnen. Hiv den upp i vagnen. Ja, nej, men det går bra. Du är så flink. Oh, oh, oh. En gång till. Ja, jag ska ordna den. Där, färdig. Oj, oj, oj. Lamma alla de andra. Vad du har, jag får se vad du har. Har du varit på fisketur? Har någon onkel fått en sån fin liten Selma på kroken? Ska vi hiva det upp i? Ska onkel ta deg inn og ha deg til middag? Nei. Kan vi bare ta av kroken, hæ? Ja. Ja. Men du var jo flink å fiske. Han er redd for oss. Neida.